Hej och välkomna till den första riktiga bröllopsvloggen. Jag tänkte ju att jag skulle göra typ en liten miniserie med vloggar med fokus på bröllopsfix. Och idag så tänkte jag att jag ska gå igenom lite av vårt porslin och våra glas och såna där saker. Så att jag kan se vad jag sen behöver köpa för någonting. Klockan är faktiskt 12 nu. Jag tog sovmorgon. För jag har varit så sjukt trött hela denna veckan. Och idag hade jag faktiskt äntligen tid till att inte gå upp tidigt på morgonen. Dock så hade jag glömt att stänga av mitt alarm. Så alarmet ringde vid 7. Så jag vaknade faktiskt då och var uppe en liten stund. Men sen så gick jag och la mig igen. Och sen har jag sovit fram till 10:30. Så det var faktiskt sjukt skönt att få sova ut lite. Och jag behövde verkligen det. Jag känner mig lite mer levande nu faktiskt. Som jag nämnt innan så har vi ju lite porslin och glas som jag tänkte att vi ska använda när vi ska duka här inne i de här skåpen. Jag får flytta er lite, ni ser ingenting. Här har vi lite av vårt porslin. Så här ser det ut, vitt med blåa detaljer. Så vi har stora tallrikar, vi har lite djupare tallrikar och sen assietter. Så där är 12 delar. Var la jag min mobil? Jag ska skriva upp här nu hur mycket jag har, så att jag vet hur mycket mer jag behöver köpa. Vi har 12 tallrikar. Så min tanke är ju liksom att vi ska duka då så här med en tallrik och med en assiett så här. Men jag ska köpa lite tallrikar och assietter second hand, så att jag kan blanda lite. Så till exempel om jag tar den här tallriken så kan jag ha en annan assiett från en annan serie liksom. Och sätta dem lite spritt på bordet. Alltså vi har räknat på att om exakt alla kommer och alla så här plus en och plus två och sånt här, så blir vi 25 stycken. Men jag tror i alla fall att vi kommer bli typ 20. Så då behöver vi liksom i alla fall 20 tallrikar och 20 assietter. Så det är ju, vad blir det, 8 till av varje sort. Men det är i alla fall tallrikarna. Sen så kommer vi behöva lite kaffekoppar och sånt. Jag får mig att ha 12 av dessa. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, för jag har 2 stycken i köket. Så jag har 12 sådana här genomskinliga. Och sen så har vi några vita också. Vi har helt vita koppar. Här så har vi 4, så 12, 16, 18. Där står en i diskmaskinen. Jag tror jag har satt. Och där är en där. Så ja, men då har vi typ 20 koppar. Och där tänker jag också att jag ska blanda lite och så. Och alla dricker ju inte kaffe, så vi kommer inte ens behöva så många. Då är jag färdig där. Då går vi vidare till nästa skåp här. Och här i har vi ju då glas. Och jag är ju lite så här. Alltså jag älskar glas. Jag har alldeles för mycket glas. Och jag har verkligen så här köpförbud på glas. Det får inte köpas glas liksom. Men det är de här champagneglasen i alla fall som jag tänker att vi ska ha. Men vi har, oj, 2, 4, 6, 8 stycken. Så då behöver vi typ 12 till. De här är väldigt simpla. Liksom ingenting speciellt. De här är faktiskt köpta på Rusta. För jättemånga år sedan. Jag köpte de här innan jag flyttade hemifrån. Men de tänker jag att vi ska använda. Och sen så tänker jag att jag ska köpa lite champagneglas. Gärna champagneglas som påminner lite om typ de här. Alltså ni vet, med lite så här kristallgrejs på. Jag har väldigt många glas. För att jag har både, alltså de här små. Och
samma fast lite större. Hur många har jag av dessa? 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 av de små. Och sen lite mindre av de mindre. Men, eller av de större menar jag. Men jag tänker att där så kan man också blanda. Liksom kanske så här varannan får ett litet glas, varannan får ett stort. Det kan också liksom bli ganska snyggt, så behöver vi inte köpa fler vanliga glas. Det glaset står ju fel. Det ska stå här. Jag har typ de här shotglasen. Men man kan ju också, alltså typ använda de här. Men jag tänker typ mer så här att när vi dukar bordet så tror jag att jag ska sätta ut så här shotglas liksom i mitten av bordet, och så typ själva shotten får också stå där. Och så kan man liksom ta om man vill ha. Så det jag egentligen behöver köpa och hålla utkik på second hand, för att jag ska köpa allting second hand. Alltså jag försöker verkligen göra det, att jag inte köper nya saker. Jag har beställt bröllopsklänning, och jag beställde 10 olika vita klänningar, och jag beställde det på Sellpy, så det är ju också second hand. Jag vill försöka att inte köpa någonting nytt, liksom så här bara i allmänhet när man kommer till att köpa kläder och såna här saker, men även då också till bröllopet, för att det är väldigt onödigt att köpa nya grejer. När jag får hem det paketet så tänker jag att jag kan prova alla klänningarna tillsammans med er. Och så kan det bli en video också. Och så kan ni hjälpa mig att välja vilken jag ska välja. För jag vet verkligen inte. Och jag är lite så här orolig också. För jag vet inte, kommer de passa? Kommer de vara snygga? Kommer jag gilla det? Men jag beställer lite olika i lite olika storlekar. Och ja, jag hoppas att jag kommer gilla någon i alla fall. Men tillbaka till det som jag behöver köpa när det kommer till liksom dukningen och sånt, så är det champagneglas, det är assietter, det är tallrikar och det är shotglas. Så nu vet jag det. Jag har gjort en liten så här anteckning på mobilen, så att när jag ska iväg på second hand så vet jag vad det är jag ska leta efter. Men det var skönt att få det här gjort och liksom få kolla igenom, så att jag vet. Det känns lite mindre stressigt, för att jag är jättestressad över detta. Det är inte jättelång tid. Alltså det är typ 3 veckor. Jag har fortfarande fröer kvar av blåklinten. Och den har ju liksom totalt blommat ur och sånt nu. Men jag tänkte att jag ska försöka sätta. Alltså jag är lite så här osäker. Jag tror typ inte det kommer hinna komma upp till bröllopet. Men om det hinner så är det jättebra, och då kan jag använda de blommorna. Annars får jag bara använda blommorna till något annat senare. Men jag ska försöka sätta i alla fall. Thank you.
Jag var och handlade igår, men alltså det var inte ett enda steg på Maxi. Och sen så glömde jag köpa margarin. Jag brukar alltid köpa mjölkfritt margarin, men det är inte så stort utbud på vårt ICA. Och det enda mjölkfria där är kostar typ tusentals kronor. Så idag fick det faktiskt bli det här. Sebbe önskade sig cookies, så här chokladcookies. Han nämnde det i början på veckan, så jag tänkte jag ska baka det till honom. Egentligen skulle jag vilja baka ett par andra cookies. Jag såg på TikTok, det var typ någon blåbärscookies. Alltså det såg så jävla gott ut. Men jag har inte alla ingredienser till det, så jag tänkte jag gör de här istället. Bara så här vanliga chokladcookies. Så här ser det ut just nu. I med chokladbitarna. Jag har så här, alltså jag har knappt hackat det. Det är väldigt grovt. Och jag använde mjölkchoklad istället. Nu ska den här stå i kylskåpet i 20 minuter. Alltså jag älskar verkligen att baka. Och nu ser jag att jag har deg över hela linsen. Oopsie. Men det jag så är att jag älskar att baka nu för tiden. Alltså jag hatar verkligen att baka innan. Men det var för att jag var så jävla dålig på det. Men alltså nu, jag har faktiskt blivit bättre. Och det mesta jag gör blir faktiskt bra. Och det blir gott. Och alltså nu för tiden, jag älskar det. Så mycket att jag typ skulle vilja bli konditor. Jag kommer väga degen så att alla blir lika stora. Dessa ska in i ugnen i cirka 15-20 minuter. Jag gör några kakor i taget så att de liksom inte så flyter in i varandra. Jag är lite osäker på om jag kan ha så många som jag hade på plåten nu, men vi får se. Det stod att man skulle ha cirka 50 gram av degen för att få 18 stycken. Alltså kolla så fina de blev. Jag tänkte att jag skulle så här göra det här tricket när man tar någonting runt och skakar runt dem. Men alltså de ser typ perfekta ut så här utan att jag har gjort någonting. Okej, jag ska faktiskt testa ändå. Jag har tagit en skål och så börjar man liksom sätta det runt om kakan. Så gör man så här. Så här. Så blir den liksom formad efter den. Jag måste flytta över dem så här för att jag behöver plåten till de andra. Så jag gör så här, lägger över och så tänker jag att jag kör det här tricket. Och så får de ligga här så var. Det var länge som vi åt taco. Akta så du inte skär dig. Ska vi smaka kakan? Mm. Du hade mycket choklad i det. Mm. Det var gott. Mm. Han var lite varmast för den var helt perfekt då.
Men de ska inte vara varma. De är lite varma. Får mikra den. Mm. Ja, men det var gott. Mm, det var en god kaka. Jag ska iväg imorgon och träffa Tilda. Så jag tänkte jag ska busa. Ja. Så jag har duschat, skrubbat mig, rakat benen och sånt där. Så jag ska köra den här. Det här är en favorit. Detta är i färgen light. Alltså det är så lite kvar så vi får se om det ens räcker. Jag tänker att jag bara ska busa alltså här framme. Lite ner på ryggen om jag har liksom en tröja som går lite neråt. Och sen kanske den inte räcker till benen, men jag har en medium och då kör jag den på benen. Och så skiter jag i magen och ryggen. Nej. Vad gör du såg eller? Jag tror den är sönder. Jag tänker att jag typ skruvar av den och bara använder alltså vätskan. Så hoppas vi på att det här blir bra. Jag måste köpa en ny brun utan sol. För att jag behöver till när vi ska på Bayside också, för då vill jag vara lite hundare. Jag har även, om jag glömde säga det innan, så har jag smörjt in mig med alltså body lotion på ansiktet och hela kroppen. Så jag är liksom återfuktad under. Man måste vara noggrann. Det slutade med att jag smörjde in hela jäkla kroppen ändå och så hjälpte mig lite med ryggen. För alltså den gröna var också sönder. Jag vet inte om det är för att det är så lite kvar så att liksom pumpen typ fuckar upp då. Så jag fick liksom öppna den också och hälla ut allting. Och när jag ändå höll på att hälla ut allting så tänkte jag då kan jag lika bra ta allting. Smörja in mig med det. Hoppas på det bästa. Slänga skitet. För jag har, alltså det är ändå inte tillräckligt mycket för en användning till. Och det är väldigt, väldigt kladdigt att göra på det sättet som jag gjorde. Jag har typ brun utan sol i hela badrummet nu. När jag har tagit på mig brun utan sol så här så tycker jag om att ta på mig. Det var halt. Ta på mig en långärmade tröja och långärmade byxor. För alltså oavsett vad som står på produkterna så tycker jag ändå att allting färgar av sig. Det är skitsamma vad jag än använder. Det färgar alltid av sig. Så lösa pyjamasbyxor. Jag snodde Sebbes tröja för jag hade ingen långtröja. Alla mina långtröjor är i tvätten. Jag ska tvätta håret imorgon. Det ska regna. Så då pallar jag inte så här. Alltså hålla på med stylat hår. Eller så här att mitt hår är rakt. För det kommer ändå bli lockigt om det kommer i kontakt med vätska liksom. Och då är det lika bra att bara styla det lockigt och se. Behöver jag inte bry mig om att det blir blött för då är det skitsamma. Nu blir det filmkväll. Jag har fått upp så här klipp på den här filmen The Other Woman på TikTok hela veckan. Så jag bara... Jag får se på den. Jag har sett den 1000 gånger innan. Men jag kan se den en gång till. Jag ser bara filmer jag har sett 1000 gånger innan ändå. Så här är min lilla snacksbricka. Sån här inlagda små gurkor. Vi har oliver, så gott. Och sen de här cookiesarna, oj, som jag bakade och nu tog sönder. Jag har faktiskt inte testat gurkorna, så det blir en första gång. Alltså det var gott. Men det smakar typ lite kräftor, för man konstigt. Jag har blivit besatt av inlagd gurka. Alltså, besatt. God morgon. Alltså jag vaknade innan solen gick upp. Sen så vaknade Seppe och så har vi läget här ett tag. Våra misar har läget här hos oss. Så jag bara gått upp. Jag ska gå upp nu. De här två vill verkligen inte gå upp. Nej. Det vill de inte. Jag har fått världens största finne under natten. Gud vad kul. Alltså herregud. Mm.
så att idag är det Tovas möjpa. Så vi tänkte faktiskt att ni ska hänga med idag. Lite bakom kulisserna, se vad vi har planerat. Det är Tovas möjpa idag. Och förhoppningsvis så har hon ingen aning om det. Hon vet bara att hon ska möta mig vid 1 idag. På centralen. Och sen har jag typ pratat om att det är vissa restauranger jag vill besöka. Och jag ska bland annat ha med mig vinet. Som vi tänkte ha på bröllopet. Som hon ska få testa. Och att jag ska köpa typ en ram. Så förhoppningsvis så har hon inte tänkt något större än det. Och tror att vi ska ha det lite längre fram. Så är planen så. Så jag har duschat, jag har ätit. Och jag ska bara fixa detta nu. Men ja, jag tror det blir bra. Jag tänkte att ni ska få se vad vi har förberett för idag. Självklart en slöja. Vi har Team Bride solglasögon. Köpte även några regnponchos i och med att vi inte vet hur det blir med vädret. Och sen fick jag lite feeling igår. Så jag har gjort såna här med Tova. Får vi se när de kommer till användning. Okej, nu har jag sminkat mig och jag har klätt på mig. Och ska alldeles strax gå till tåget. Sen i Helsingborg ska jag möta upp Madde och Nathalie lite snabbt. Innan jag möter Tova. Och sen ska vi överraska henne. Jag tänkte att jag ska visa vinet jag tänkte de ska ha på bröllopet. Den här Ramos. Kolla så fin den är. Och det är riktigt så här marmoraktigt. Lite så här sten. Nu går Madde och Nathalie och ska ställa sig på vår utgångspunkt. Och kunna överraska Tova sen. Här är min outfit för dagen. Jag hade andra kläder på mig innan. Och jag hade kjol, men alltså det är så dåligt väder idag. Och det är jättekallt. Så jag bytte till det här. Men nu ska jag gå till bussen. Hallå, hallå. Nu är det vloggappet här. Nu står vi redo med våra Tovas. Och väntar på att Tilda ska komma med Tova. Ah. Yes. Ja. Och planen är då att när de kommer så ska vi stå med dessa. Jävlar. Ja, att vi tar upp dessa ja. Så ser Tova sitt eget ansikte. Ja. Ja, tack för oss. Ja. Hej då. Går de över nu? Ja. Är de nära eller är de bara vid första? Jag tror de är vid första. Okej, ska vi vända oss om då? Nej, inte nu. De kommer bort. Okej. Kolla om de är vid andra nu. Nej, nu har de gått över. Jag tror det. Jag gillar att äta en kvart. Nu är vi på en matmarknad och beställt lite Aperol Spritz. Jag är hemma, alltså det var ett helvete att ta sig hem. Det gick typ inga bussar. Alla bussar som kom var överfulla för att det är så här HX-festival. Så att det var ju så sjukt mycket folk överallt. Jag har försökt filma lite under dagen. Jag blev överraskad. Med mörhippa. Och det var verkligen skitsnällt av Tilda, Madde och Nathalie att fixa ihop någonting. Det var jättekul. Jättetrevligt. Jag åt jättegod mat. Alltså det här matstället i Danmark var jättefint. Jag och Sebbe tänkte att vi ska åka dit där på hans semester också. Och nu är jag väldigt trött. Alltså jag har fått såna
jävla blåsor på mina fötter. Alltså mina skor, de jag har, alltså de är typ sköna, men framme vid fötterna så sitter de typ helt konstigt. Så jag får alltid massa skav. Oh, jag ska ta en dusch nu. Det är välbehövt. Men ja, det var jättekul. Och jättetrevlig med Ripa. Ja. Men det får faktiskt vara allt för vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.